en svensk klassiker från 50-talet, Sara Lidmans debutroman Kärdalen. Bok nummer 195, Emilias utmaning 2023. Den här handlar om en liten svensk by där det sker ett mord, inom citationstecken. Ett kollektivt mord där hela byn får känna sig ansvariga för att inte ha tagit hand om någon som var skadad och inte såg till att han kom till läkaren. Det är en fascinerande berättelse, intressant, Storyline är den absolut, som har kopplingar på, någon, på många sätt till det moderna livet. Den är ju dock skriven på en gammelsvensk talspråkig västerbottska. Vilket om man inte är expert på det är smått omöjligt att läsa. Det är nästan som om boken bara halvt är översatt till svenska. Vilket är lite problematiskt för det. jag tycker att det är svårt att ta till sig hela handlingen på grund av det. Men grundidén gillar jag, även om jag inte riktigt förstår hela. Så tre av fem.